I fredags så mötte statsminister Ulf Kristersson Ungerns premiärminister Viktor Orbán i Budapest. Och allt ser nu klart ut för att Ungern röstar ja till ett svenskt NATO-medlemskap imorgon. Och det har de gjort nu. Men vad är det då för NATO som Sverige går med i? Vad händer med NATO om Donald Trump blir USA:s nästa president? Och vilken betydelse har det att NATO-medlemmarna Ungern och Turkiet motarbetar sanktionerna mot Ryssland? Jo, de har röstat... ska se, typ en rubrik på det. Ungern röstar ja till svenska NATO-medlemskapet. När alla signaturer är på plats släpps Sverige in i försvarsalliansen. Så det är ju typ klappat och klart. Ja, Johan, det var det sant. Parisboll, Brysselboll, Madridboll, de talán még Berlinből is. De mi azonban a szankcionált országhoz, Oroszországhoz, mi közelebb vagyunk. Aki közelebb van, egy szankcionál mindig többet is szenved. Ungern az sista landet. Semmi meglepő ja. Nincs abban, ha a magyar nézőpont az radikálisan eltér a brüsszeli nézőponttól. Benim yani güvenmemen için hiçbir sebep yok. I have no reason not to trust them. To the extent the West is reliable, Russia is equally reliable. For the last 50 years, we have been waiting at the doorstep of the EU, and at this moment in time, I trust Russia just as much as I trust the West. Han är alltså. Ja, så anledningen till att ni inte släpps in i EU, det är för att ni använder flykting eller så här massmigrationsvågor som hot mot Sverige. Och ni säger att ni öppnar upp gränserna mot Europa. Och så att vi har liksom miljontals migranter som ska strömma in till Europa. Det hotar han med. Så bara, ja, men sådana vill vi ha i EU. Absolut. Orbáns största rövslickare. Nej, alltså. Ja, så alltså, han har ju en annan inställning. Det var precis som han sa. Han har ju en annan inställning till Ryssland än vad många andra europeiska länder har. För att han är ju typ granne med Ryssland. Och de är ett litet land som är extremt beroende av rysk gas. Då kan man liksom inte bara svinga vilt om sig. Det kan man ju inte göra. Man kan göra det, men det får ju konsekvenser. Jag skulle nog säga att han är nog mer realpolitisk än vad många andra länder är. Vilket han är tvungen att vara. Turkiet har heller inte infört några sanktioner mot Ryssland. Och presidenterna Erdogan och Putin fortsätter att mötas trots kriget. Här bilder från september i fjol. Och snart ska de mötas igen. Och i fråga om kriget i Gaza har Turkiet hamnat på kollisionskurs med NATOs mäktigaste medlem USA och tydligt tagit ställning mot Israel. Evlerini terk etmeye zorladığı sivilleri yolda kasıtlı olarak bombalayan bir canilikle kelimenin tam anlamıyla bir devlet terörü estiriyor. Alltså Turkiet, alltså gud. Samtidigt växer... Ryssland. Ryssland har supermycket muslimsk invandring. Alltså Ryssland är supermångkulturellt. Det är det många missar hela tiden. Osäkerheten kring NATOs säkerhetsgarantier och framtida förmåga. Donald Trump, republikanernas toppkandidat till höstens amerikanska presidentval, sa nyligen att han skulle uppmuntra Ryssland att göra vad de vill med NATO-medlemmar som lägger för lite pengar på sitt försvar. One of the presidents of... Why don't you just say that you're on the left? Said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills. Vad har vi lärt oss av det här då? Jo, vi ska inte vara allt för beroende av USA, även om vi såklart ska ha samarbete med dem. Det som vi bör ha, vilket jag har sagt tidigare, det är att den här tyska örnen vaknar till liv. Och Tyskland gör det de gjorde på 30-talet, minus nazismen. För det är Tyskland som vi behöver vakna. Alltså de behöver vakna till och rusta upp och producera artillerigranater utan bara satan. Och tidigare ikväll talade jag med tyskan Stephanie Babst som var chef för NATOs planeringsstab fram till 2020. Och jag frågade henne hur NATO påverkas av att Turkiet och Ungern är mer vänligt inställda till Ryssland. Well, I would add a third NATO member country to your list, Slovakia.
led by Prime Minister Fico, is also a proponent of President Putin and very much a critic of NATO's... Jo, NATO-länderna har ökat sin försvarsbudget. Alltså det Trump pratar om, det var inte så att du ska betala pengar till NATO, utan det man pratar om är det att du ska ha minst 2% av BNP i försvarsutgifter. Det är väldigt många som har ökat sina nu. Väldigt många. Så att jag vet inte exakta siffran, men det är, Polen har ju typ uppe på 5% nu eller någonting. Det är helt bizarrt. This calls against Ukraine that makes already 3 trillion horses, as I would put it, and this is a political problem in particular as we look at how we can foster political cohesion and unity of the alliance in the months and years to come. And when it comes to the other big war in our time in Gaza, Turkey and the US are again on different sides. What could this mean for the cooperation within NATO? Well, this puts an extra strain on relations between the allies. The operation that the Israelis are currently conducting against the Hamas are controversial, and I think they will remain controversial, not only for Turkey-US relations, but also if I look at other European countries like Norway, Germany, the French. I mean, they all are very, very uncomfortable with the current course of action taken by the Israeli government. So that will put an extra strain. But I think my recommendation would clearly be to focus where it is much needed, and this is to support Ukraine with all we have in order to not allow Russia to put a victory here over Ukraine. How difficult will it be to keep NATO united in the future? This will be quite a job, and I take it that the Dutch former Prime Minister, Mr. Rutte, is a candidate to succeed Jens Stoltenberg. A number of countries have already expressed his support. I can only hope that the new Secretary General realizes that putting this political solidarity and unity at his core agenda and doing his best in order to develop really a robust multi-domain containment strategy towards Russia is something that there is no strategic alternative to. What would it mean for... Riktigt lack på Ungern såklart. Varför lack på Ungern? För att de har väntat med NATO, eller för att de godkände NATO. Du är väl NATO-motståndare antar jag. For NATO's credibility as a defense alliance if Donald Trump became president again. Well, I think this would be... Ja, men det var aldrig någon snack om att Ungern skulle neka Sverige. Det har ju bara varit formal i allting. Så att det var aldrig någon risk. Really a dark scenario for NATO because Trump is a known isolationist. He doesn't believe in multilateral organizations. Kan man det? Ja, he hasn't even fully understood what it is. And he is much better prepared now in order to do harm to the alliance than this was the case during his first presidency. So he has a couple of options, starting from reducing the US troop level all the way to cutting financial contributions to NATO's common funding or civil and military budgets. And I think here the key question for the allies, the European allies, to put to themselves is this really a good strategy to try to charm potential President Trump, or to really put on strong gloves and to put on your storm jacket and do some contingency planning. So what do you think that the European NATO members should do? Well, there are groups of countries who are very, very clear when it comes to Russia's war. They are very clear in supporting Ukraine. They are not ready to strike a deal with Putin at some point. Seriös fråga. Har Ryssland sagt exakt vad de vill ha i yta av Ukraina? Jag tror inte detta är hållbart längre när Ukraina är ett litet land i jämförelse. Alltså, Putin har väl sagt ganska många gånger att han har ju ambitioner att återupprätta Ryssland som en supermakt. Imperialistiska ambitioner. Invasionen 2022, det var ju definitivt målet att annektera, ta hela Ukraina. Men nu har man ju inte lyckats med det.
Så att, men jag menar, man, alltså, du vet, hållningen man har haft mot Finland nu senaste tiden, man har ju till och med sagt att Sverige har varit del av samma intressesfär. Alltså Baltikumländerna, alltså, det är inte som att han är hemlig. Det är inte som att han inte är tydlig med vad Ryssland har för ambitioner när det kommer till deras, alltså, du vet, återupprätta forna tsarriket eller Sovjetunionen. Liksom. De vill ju ha territorium, det vill ju Ryssland ha. Och sen kan man ju liksom tro på deras snack om att ja, men de är ju rädda för NATOs utvidgning. Så bara okej, säg nu att de är det. Varför skulle de vilja ha typ nästan hela östra Europa på grund av det då? Det är såklart bara skitsnack. Det är så här, är Finland ett fientligt inställt land mot Ryssland? Skulle Finland invadera Ryssland? Är Sverige ett fientligt inställt land mot Ryssland? Är Sverige och Finland två länder som är villiga att invadera Ryssland? Är Baltikländerna det? Är liksom Polen det? Ja, alltså i och för sig, polacker hatar ryssar väldigt mycket. Alltså det var ju inte som att det var något land som var så här, bara, ah, nu ska vi invadera Ryssland. Saknar verktygen? Ja, just nu kanske, men ge det några år till, 5-10 år, vet du. Du vet, ryska krigsekonomin är ju nu liksom, det är en enorm stor del av deras ekonomi. Alltså 50-60% deras budget är ju liksom till försvaret, militären nu. And I can only encourage those member countries, I think Sweden would be very much amongst them, to keep their ranks very close, to not waste time to charm potential President Trump and to really focus their energies on contingency planning for a second Trump presidency. That is to really speed up in bolstering their own military defenses. Is there a risk that Sweden will not be safer in NATO? No, I think it's really, really good news. I mean, that Sweden will soon join the alliance, but it will also put NATO in a much, much better position when looking at two strategically important regions, Arctis, which is the Baltic Sea region and the Arctic Sea region. And so I have no doubt that Sweden will benefit from close cooperation and Article 5 commitment by its European and other transatlantic allies. Och här i studion finns nu nya gäster. Det är Joar Forssell som är utrikespolitisk talesperson för Liberalerna. Usch. Och det är Håkan Svenneling, utrikespolitisk talesperson för Vänsterpartiet. Välkomna båda två. Stort tack. Och vi börjar med dig, Håkan Svenneling. Mm. Vad är det för NATO som Sverige kommer gå med i nu? Är det försvagat och mer splittrat än när vi ansökte för snart 2 år sedan? Ja, men man kan absolut se många moln på himlen, över NATO-himlen, att det kan bli försvagat NATO. Det är tydligt att medlemsländerna är oense och det, framförallt så ser vi redan Trumps politik få fäste i USA genom att man blockerar viktiga stödpaket till Ukraina. Och det gör att sannolikheten att Trump blir... Alltså ni var ju de som var emot stödpaket till Ukraina första början och Sverige. Men okay. President tror jag är väldigt, väldigt stor och jag tror att vi kommer få 4 riktigt skakiga år framför oss med Trumps presidentskap i USA. Oavsett om vi hade varit NATO-medlemmar eller inte, men nu har vi knutit upp oss till amerikansk säkerhetspolitik genom vårt medlemskap i NATO. Det där är ju också så här, jag säger nu att det stämmer. Ja, men så här, vad är alternativet då? Vad är alternativet? Jag brukar alltid undra så här, så bara okej, okay, men om det inte är amerikanerna som ska stå för världsordningen, vem ska vi hellre ha då? Vem säkerhetspolitik ska vi hellre ha, typ rätta oss efter? Rysslands? Nej, helst inte. Kinas? Nej, helst inte. Indiens? Helst inte det heller. Irans? Nej, inte det heller. Så att, du vet, folk bara gillar att snacka skit om USA. Så bara, ja, USA är fan ingen ängel, men vad är alternativet? Vad är alternativet? Stornordiska riket? Absolut. Om det vore en politisk realitet? Absolut. En nordisk allians? Ja, det var det. Nordisk union? Ja, det var det. Storsvenskt och så vidare. Men det är ingen realitet idag. Om något så ska vi då gå med i NATO för att Finland, alla våra... Brödra folk. Finland, Norge, även danskjävlarna. De är med i NATO. Så då vore det ju konstigt om vi inte är med i den alliansen också. Det är så vi kan hjälpa varandra bäst. Alltså det vet att gå och säga nu att nej, men nu ska vi gå i NATO och bilda vår egen union slash allians, militär allians. Det är så här. Ja, alltså absolut. Det är ingen dålig idé. Men det gör man ju inte på en handvändning.
Och inte i ett läge som nu heller. Det kommer kosta. Ja. Och det kommer Trump se till att det gör. Vad säger du om det? Är NATO inte lika säkert och starkt som många kanske hoppades på när vi ansökte för 2 år sedan? Jag tror att man måste förstå att NATO är helt avgörande för vår säkerhet. Och man måste fråga sig, blir Gotland säkrare eller mindre säkert om vi är medlemmar i NATO? Och vi blir säkrare, hela Sverige. Och det är klart att man bygger säkerhet tillsammans med andra. Håkan Svenneling och Vänsterpartiet har ju varit emot den här typen av samarbeten alltid och oavsett vilka andra som är medlemmar. Vi har varit för längst av alla partier i Sverige. Jag tror först var vårt ungdomsförbund för och sen blev de andra. Är inte han som typ har vägrat stå upp i riksdagen när de har sjungit kungssången, invigningen av riksdagen? När kungen är där och sjunger kungssången. Han har typ varit så här, nej jag sitter ner, jag vägrar stå upp för kungen. Du vet, så äcklig republikan. Usch. Usch. Nej, nu måste jag höra fan klacken, kungen, bara för det alltså. Andra borgerliga ungdomsförbunden för och sen blev de borgerliga partierna för ett efter ett. Och jag har lagt min champagne på kylning för att fira ordentligt när Sverige går med. Vi verkligen kan känna oss trygga när vi har tecknat den här försäkringen. Mm. Men Donald Trump då, som ännu en gång nu... Det var en bot som gjorde det faktiskt. ...hotat med att USA inte ska stödja NATO-medlemmar som inte avsätter då 2% av BNP till försvaret. Alltså om han blir president, vad är då NATOs säkerhetsgarantier värde? Jag är den första att vara kritisk till om Donald Trump blir president. Jag var själv och kampanjade för Hillary Clinton när det begav sig. Och vi Ursäkta? Va? Jag förlorade det presidentvalet. Men man måste komma ihåg att NATO... Hur kan man tycka att Hillary är bättre än Trump? Det är alltså helt... Hade Hillary vunnit valet 2016, då hade vi för fan redan haft ett världskrig. Herregud.